Ja, men vi backar egentligen till när du bestämde dig för att dra över till USA. Hur var det som låg bakom beslutet? Först var det väl egentligen målet att komma in på en skola. Kunna kombinera hockeyn med utbildning. Som egentligen inte finns i Sverige på det sättet. Så att jag tyckte det var ett grymt alternativ för att kunna göra båda sakerna på hög nivå. Så jag åkte och spelade juniorhockey och så lyckades jag komma in i Boston University och har varit där nu i 4 år. Så att klar med utbildningen och nytt äventyr, så det ska bli riktigt kul. Vad är det för utbildning du har gått då? Jag gick i kommunikationsskolan och inriktning advertising. Hur trivdes du med den delen då, alltså skoldelen och få ihop hela pusslet? Ja, nej, men i början var det ju annorlunda. Det var liksom från gymnasiet till att jag började på universitet, så var det ändå 1,5 år utan något plugg alls. Så att börja starta igång igen var ju lite jobbigt, tyckte man i början, behöva plugga och så. Men sen var det bara att man blev van vid det. En dag liksom vakna och träna på morgonen, så var det 1 eller 2 lektioner de flesta dagarna. Vissa dagar inga lektioner alls. Så egentligen är det ingen stor grej. Det gäller bara att se till att man ligger i fas med skolan för att kunna vara i hallen när man vill och inte behöva fokusera så mycket på skolan under träningar och så. Hur var det att spela hockey då på Boston University under de här åren? Det var grymt. Det var allt ifrån vår hall och liksom fansen på skolan, alla studenter och så, till att möta alla andra Boston-skolorna, till alla resorna som vi gjorde med laget och alla polarna man har fått nu har bara varit riktigt bra. Det är sånt som jag alltid kommer minnas, och polare som jag alltid kommer ha. Så att, det blir kul. Jag ska åka till Boston nu om några veckor och hälsa på igen. Så det blir kul att träffa några av dem igen. Under den här resan då, när dök NHL-intresset upp och när började det bli verklighet? Nej, men det var egentligen andra matchen faktiskt. Jag hade en ruggigt bra start. Jag gjorde övertidsmål i första matchen och ett sorgmål i andra. Så då snackade jag faktiskt med några lag efter andra matchen där. Och det var väl då egentligen som jag hade första kontakten med något proffslag. Så. Och sen dess så har väl målet varit att ta sig hela vägen till NHL. Och jag tycker att nu har jag tagit ett steg på vägen och ska göra så bra som möjligt här. För att hålla drömmen vid liv och fortsätta göra jobbet varje dag. Berätta lite mer om när det blev Florida och Charlotte för din del. Ja, men i slutet av säsongen så var det mycket matcher. Vi kom hela vägen till Frozen Four där med BU. Och det var en grym resa, och där i slutet så började det väl bli lite snack om nästa steg med advisors och så. Och kollade på alternativen och Charlotte dök upp som ett bra alternativ. Jag åkte dit och var där i 2 veckor efter säsongen när de var i slutspel. Kunde inte spela, jag hade en bruten hand då. Så att det var inget spel, men jag var där och hälsade på. Lärde känna ledare och spelare och kika lite i stan och hur läget var där. Så det var grymt att få se allt. Jag är riktigt taggad att åka dit också. Nu när det drar igång. Hur känns det att vara på is här då med det här gänget? Nej, det är grymt. Det är riktigt skön vibe, och på isen så är det bara jobba stenhårt, kriga för att hänga med. Så att det är riktigt bra för att komma igång och förbereda sig så bra som möjligt. Jag tror inte det finns något bättre sätt att förbereda sig på is. Vad har du för förhoppningar då när du väl kommer över dit och drar igång med camp här om några veckor? Men det börjar ju med rookie tournament, så det är lite matcher och så. Det ska bli kul. Eftersom jag var där lite efter säsongen förra året på dev camp, så känner jag många spelare och ledare och så. Så det är skönt att känna alla, och sen hoppas jag bara gör bra ifrån mig. Skapa ett bra första intryck. Jag har varit på is lite där på dev camp, men det är inte så mycket. Det är mer lära känna folk och så. Och se hur allt funkar. Så nu blir det första matchintrycket. Jag är riktigt taggad. Det ska bli skitkul, och jag har sett fram emot det hela sommaren.